Vad händer här då? Så vi åker båt. Ja. För första gången på jättelänge. Nej, är du nervös? Ja. Kommer du ihåg hur man gör? Jag tror det. Ja. Men då säger vi hej då. Kör vi försiktigt så. Hej då till marinan. Ja, det gör vi. Ja. Hej då marinan. Hej då marinan. Hej då kul alltså. Nej, inte riktigt. Nej. Vi får väl se. Ja. Ja, verkar de ha fått igång snurran och så har det tutat lite här. Men i alla fall, jag läste att det var världens största flytande öppningsbara bro. Och nu öppnar de den här i Willemstad på Curaçao. Äntligen, efter lite upprepade VHF-kontakter. Ganska fin färg på vattnet. Så det verkar vara lite så här strandhyddor här. Kan man säkert få en kall öl på dagtid. Vi går och kollar på fyren. Det är lite som Öland. Ja, där är det. Fast torrare och varmare kanske. Ja. Men du, jag tror det sticker upp något slags vrak där. Ska vi titta på det också? Ja, det kör. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I traveled the world in the seven seas. Everybody. Det ser fint ut. Och vi ser om vi törs gå upp. Verkar det säkert? Inget för dem som har klaustrofobi och sånt där. Vilken fin utsikt. Vad gör du? Det är för högt. Ja. Jag vill ju hålla sig. Oj, oj, oj. Fast det fläktar bra här. Ja. Keep out. För båten. Det är här låst och stängt. Det får man inte. Man tar sig dit alltså. Ja, nu har du sett att det är världens hål. Ja, jag vet. Ner här. Till. Längst ner till botten. Ska farbror klättra ner nu? Ja, fan, det här är inte alls min kurv. Nej. Så. Nu är vi nere igen. Ja. Det var väl inte så farligt? Nej, jag tycker inte att det är så högt och dåligt trä. Dåligt trä? Ja. Ja, men då har vi varit och gått alla trappstegen ända dit upp. Fast man fick inte gå upp i själva kupan, det var för båten. Vi är väl lite miljöskadade av att ha bott på slipen. Ja, men hörru du, då går vi och tittar på vraket också, ja, medan solen skiner.
När tog den båtfärden slut? Ja. Du säger att tikdäcket ska nåtas om i alla fall. Ja, det måste jag. Ja. Det kanske inte är det enda problemet. Ja, det ligger en stopp i sittgrund. Ja. Kölen och rodret då? Ja, den är borta. Okej. Okay. Ja. Så är det lite hål. Här och där. Baksidan. Ja, så kan det gå. Ja. Sweet dreams made of these. Who am I to disagree? I traveled the world in the seven seas. Everybody's looking for something. Vad tyckte du om natten då? Jag tycker det är en jäkla natt. Ja. Oska. Ja. Och massor med regn. Ja. Det börjar väldigt vackert med de där fluorescerande daggmaskarna. Ja. Ni får googla lite vad det var för någonting. Men det var ju jättehäftigt. Det gick absolut inte att filma det. Det var ju kolsvart för övrigt. Nej, jag har fått med små gröna lysen i hela vattnet. Ja, som en stjärnhimmel. Ja. Ja, det var och så fiskade vi upp någon sån där, då var den där liten mask. Ja, ja det var jätte kul att se. Ja, så ett tag var det alldeles stjärnklar himmel. Ja, och så vände ju vinden också. Ja. Så nu blåser det ju sydligt ett tag, och då blåser det ju rätt in. Ja, det är väldigt skvalpigt. Vi ligger ju med akten in då. Ja, det är väldigt skvalpigt och sådär. Vi är dåligt sövda, ja. Ja, dåligt sövdbart. Ja. Men då rafsar vi väl ihop det här och... Då kör vi. Ja, det gör.